Demonstranterna som samlats i det iskalla duggregnet utanför högsta domstolen i Washington. Tiotusentals människor deltog för att markera årsdagen av USAs abortlagstiftning. Det är nu 39 år sedan högsta domstolen fattade beslut om att tillåta aborter i USA. Men demonstranterna kräver att lagen ändras. We're here to turn the tide and make abortion illegal. To save all of the unborn children. Vi är här för att förbjuda alla aborter, för att rädda alla ofödda barn, sa Jennifer Leaf, som gick i demonstrationståget tillsammans med sina sex barn. Och abortmotståndarna är på väg att skärpa lagarna runt om i USA. Flera delstater har infört egna regler för att minska antalet aborter. Bland annat täcks aborter inte längre av försäkring i delar av USA. Och delstater som Texas har infört krav på att en gravid kvinna måste höra fostrets hjärtljud innan hon beslutar om eventuell abort. Under förra året lades rekordmånga förslag i delstaterna för att på olika sätt inskränka den gällande aborträtten. Abortfrågan är också högaktuell i valrörelsen. President Barack Obama försvarar rätten till abort, medan alla de fyra republikanska presidentaspiranterna vill riva upp den nuvarande abortlagstiftningen. That's the number one issue. I will not vote for anybody unless they're totally pro-life in every way. Aborter är den absolut viktigaste valfrågan, sa Kathleen McCormack från New Jersey, som höll i ett plakat med texten "Stoppa dödandet av ofödda barn". Gina Lindberg, Washington. Og hun rapporterer for Sveriges Radio. Nordea tjener mer penger enn ventet, det viser dagens resultat for fjerde kvartal. Men samtidig har eurokrisa økt bankens tap på utlån til virksomheter og folk flest. Kredittapene i fjorårets tre siste måneder ble på over 250 millioner euro. Klokka nærmer seg 12.19. Jeg minner om hovedsakene våre. Nynorsken kan gå dukken i den nye læreplanen, frykter Noregs mållag. Rekordmange straffedømte asylsøkere ble sendt ut av Norge i fjor, viser nye tall. Og Tyrkia truer med å avgrense de diplomatiske forbindelsene med Frankrike, etter at den franske nasjonalforsamlingen har gjort det straffbart å fornekte folkemordet på armenerne i slutten av 1915. NRK Alltid Nyheter. Nå skal vi til bråket mellom EU og Ungarn om de nye lovene i Ungarn som kan være i strid med EU-retten. I dag skal statsministeren i Ungarn, Viktor Orbán, møte José Manuel Barroso i EU-kommisjonen. Mange ungarere liker ikke at lovendringene i landet skjer så fort. En av dem er jusstudent i Budapest, Marta Dunay. Well, it scares me a lot because I really think that it's not good if something can change this easily. Det är inte bra om lagar kan ändras så här snabbt, säger 21-åriga Marta Dunay som studerar juridik. I've been studying law for 3 years and the first thing they taught us was... Bland det första vi lärde oss när vi började läsa juridik var att grundlagen ska vara svårare att ändra än andra lagar, säger hon och tar en klunk kaffe latte på ett café i centrala Budapest. Constitution is something that has to, you know, that has to be so minimal that it has to stay the way it is. Det senaste året har det ungerska Fidesz-partiet med mer än 2/3 majoritet i parlamentet röstat igenom hundratals nya lagar och en ny grundlag. Marta Dunay säger att hon kan glömma mycket av det hon lärt sig hittills under sina 3 år av juridikstudier. Lagarna är redan inaktuella. EU befarar att några av de nya lagarna strider mot EU-rätten, som att plötsligt sänka pensionsåldern för domare och åklagare från 70 till 62 år, vilket gör att många i domarkåren måste sluta direkt. Kritiken gäller också att lagförändringarna riskerar att minska centralbankens och dataskyddsmyndighetens oberoende.
Och Marta Dunay hoppas att EU ska agera. I trust the EU more than my own country or government. Jag litar mer på EU än på min egen regering. Jag är inte mot förändringar, men när saker ändras så fort så känns det inte trovärdigt. And I just can't trust something that's changing this much. Vid kafébordet bredvid sitter ett välklätt par och lyssnar nyfiket. Katalin Baraf är advokat och hennes man Gabor Chopo ingenjör, och båda har röstat på Fidesz-partiet. Yes, of course. We voted for the Fidesz. Det var ett självklart val, säger Gabor, och hyllar premiärministern Viktor Orbán. He has three children. Five children. Han har tre barn, fem rättar frun, och vi tror att han är en bra familjefar som kommer göra det ungen behöver. We think when somebody has a lot of children in Hungary is a good father. Most egyesi képviselő a Magyar Szocialista Párt. Tamás Harangozó är parlamentariker för det socialdemokratiska partiet som röstades bort från makten 2010. Han är också jurist och säger att han som juridiskt utbildad tycker att det som händer nu är extra smärtsamt. Först var vi bara förbluffade och försökte ställa frågor till de juridiska experterna inom Fidesz-partiet och sa att ni måste ju också fortsätta leva här i landet efteråt. Det finns Fidesz-politiker som undervisat i juridik, och vi frågade hur de ska kunna komma tillbaka till universiteten och prata om juridik efter det här. Men när inget hände kände jag mig förtvivlad och arg. Det var ett typ en sån tablett att lätt kapni. Man läser om tabletten, och så. Men det finns ett skämt här i Ungern nu, en hemsida där man kan köpa jag skiter i det piller, och så kan man bara ta en sån medicin och stå bredvid och bara se vad som händer. Och vi i oppositionen känner oss maktlösa, säger Tamás Harangozó. Det pågår en kamp mellan oppositionen och regeringen om vem som har störst stöd av det ungerska folket. I helgen deltog närmare 100 000 personer i en stöddemonstration för regeringen. Den 2 januari gick tiotusentals ut i protestmarscher mot den nya grundlagen. Socialdemokraten Tamás Harangozó säger att lagändringarna riskerar att föra Ungerns juridiska system tillbaka till 1800-talet. They don't really say anything. And that's terrible. Våra lärare säger inget om förändringarna som pågår, och det är hemskt, säger juridikstudenten Marta Dunay. They say nothing about this. Ungerns premiärminister Viktor Orbán har efter EUs hot om att dra Ungern inför rätta sagt sig vara beredd att diskutera vissa av de mest kontroversiella lagarna, och idag möter han EU-kommissionens ordförande. Marta Dunays dröm